Hallå och välkomna till Victorious Gaming. Om du är ny på den här kanalen, det förmodar jag att du är eftersom du kollar på den här trailern, så ska du veta att den här kanalen håller på med lite unboxing av Wizard of World, Harry Potter. Nej. Ja, det var nästan öppnad. Okej. Nej, vad cool. Cool, va? Det är... Jag tror att det är Grindelwald. Och håller på med lite gaming. Som till exempel Stranded Deep. Det var slut. Vi kör. Hej. Jag dör. Det är blodad. Det är blodad. Jag vill inte dö. Jag vill inte dö. Jag vill inte dö. Ta mig till liften. Och lite Walking Dead. Okej, du springer redan så fort du kan, men... Nej, Katja! Katja! Nej! Varför gjorde hon det? Why? Och andra mycket roliga saker. Bara ursäkta om det. Okej. Vad var det där? Jag tror att jag är så här att jag tar fram den där. Ta på den här. Okej. Hey you. Can you talk? Can you talk like the others? Vad är hela tiden där här? Hallå! Vi får leta någon annanstans. Här kanske är den här lilla, svarta lilla grötten här. Om du vill så kan du prenumerera på den här kanalen. Det gör du genom att klicka på den här grejen som kommer upp här i slutet av videon. Ha det bra, så ses vi nästa gång. Hej då!